I den här uppgiften ska vi lösa tredjegradsekvationen x upp till 3 plus 3 x upp till 2 plus 2 x är lika med 0. Vi kommer att arbeta i Run Matrix-programmet och dit går vi med pilen uppåt, markerar den ikonen, trycker Excel för att komma in i programmet. För att lösa ekvationen ska vi använda oss av ett kommando som heter SolveN. Och det hittar vi genom att trycka på Option och därefter F4 under kalk. Och här har man SolveN. Då är det bara att trycka på F5. Och nu är det bara att lägga in ekvationen. Trycker x upp till 3 plus 3 x upp till 2 plus 2 x. Då kan man ta slut på parentes. Eftersom det är lika med 0 behöver man inte skriva det här. Och nu trycker man x för att gå vidare. Och här kommer en liten ruta upp som där det står att man ska trycka exit för att gå vidare. Då gör vi det. Och här har vi nu svaret. X1 är lika med minus 2. X2 är lika med minus 1. Och X3 lika med 0.